Hej på dig! I detta avsnitt så svetsas det på vajerkranen. Och sen tömmer vi också av lasset som vi hade på kärran. Eller hur? Oj! Och papegojan är med här som vanligt. Ska ta och svetsa lite på den gamla väsekranen här. Lite sprickor som ska fixas. Bättre att ta dem i tid, tänker jag, när man har hittat dem. På denna sidan här och sen är det även på andra sidan, ska vi kika lite sen. Ska jag kapa ur där och så in med lite pinne. Då var den gamla pinsvetsen riggad. Så ska vi ta och ta bort batteripoolen med. Det är lika bra, dumt att chansa. Se om vi kan svetsa lite här. Jag har slipat rent lite här. Så ser om vi kan få i lite OK48 där. 2,5 mm pinnar kör jag med. Jag ska se om jag kan släppa lite på den bulten här. För man ser att den liksom åker upp lite. Så om man kan släppa lite spänn på den där så är det inte fel. Den lilla skiftnyckeln här. Den satt löst, ja. Kan den motorn sitta kvar så den skyddar lite så inte det stänker massa svetsloppor på den där. Gött! Japp, Du kan ju det här med att svetsa nu. man har fått öva lite. Ja. Så är det.
Då var det svetsat. Kanske får ta och rengöra hjälmen lite med, för jag råkade svetsa fast kilen också, ser jag. Skulle punkta lite. Ja. Gösta med mecka idag med. Vem behöver hund när man har en Gösta? Så är det. Går det bra då? Det går bra. Jag har inte gjort så jättemycket här idag. Dagen är inte över än. Det är det jag befarar. Så är det. Där har du suttit något innan. Jag har suttit något gammalt montage här. Så nu kommer jag åt att se lite. Då ser man ju att det behöver svetsas på den här sidan med. Här har jag spruckit lite här under. Så det får vi fixa nu. Yes, Yes. do it. Do it. Vill du visa? Do it säger vi. Hittar du på för något? Konerna. Livet. Så när man får banka och grejer så lugnare är man ändå sen. Det är ju bra. Ja. För husfridens skull. Ja, visst. Ska vi titta lite? Ja, men det börjar se bättre ut, men något slag till. Jag vet inte om det kanske behövs en kar som gör det här. Hur stark är du, gumman? Jo, inte tillräckligt. Ja, där tror jag vi är nöjda. Yes. Så rak har inte den varit på 20 år. Den plåten. Så nu ska vi ta och svetsa lite på undersidan. Gött! Gött. Tänkte det var lättast att ha låt dessa matchockar. Ja, nu är det lite farligt här ju. Ja. Sen ska vi ha två på tvären så man har liksom underliggare. Och denna. Vad döliga. Jag tar den. Ja. Jag tar det här bakom hjulet. Gött att se dig jobba. Vi har en till. Vi tar den här fram då. Faktiskt till. Vi kan höra att det ramlar ner. Ja, så nu kommer den till.
Jaha, du tänkte så. Ja, det gör vi inte med jobb. Nödvändigt. Ta den här lilla. Det är så ingen bort som är lätta. Ja. Den står. Ta din enda först. Ni Jag tänkte vi bortanför skulle- de här två. Oj. Varför är du iväg? Ser ut att må väl den här surdegen ju. Det är nice. Jäst på bra här nu under natten. Se om det kan bli lite frukostfrallor. Det är surdeg är det. Då får vi se om det kan bli några fina frallor. Det är båda gott i alla fall. Titta så fina de blev. Slipper vi gå hungriga på gården i helgen. Heja heja!